Bellezza in faccia presa e accelera. Giovane. Ma giuro. Giuro perché di oh, non hai detto. Sto up tempo lungo. No, har ni inte så här där man kan dra eller vad säger jag, barnvagnar? Men ställ den typ hos Edvin på natten. Fan vad jobbigt att gå dit. Det är inte så farligt. Sätt upp en kamera i trapphuset. Varför startar inte det? Men Fille, du vet, det finns ju en trappa ner. Där kan man också ställa dörrar till musik. Fan, Olle då? Hej. Hej. Ola, jag vill nå. Ola. Ja. Men jag kan inte göra nå. Jag fick det i mjölan. Så. Sluta vara så otrevlig. Varför ska ni alltid kränka mig och Herman? Alltid ska vi utanför. Bara för att vi har mössor. Tja, Oden. Tjena. Oden. Ja. Hej. Lycka till. Jag kommer. Vad sa du för det? Monitor. Nej, jag ska vara. Ah, no, già te già bene. Jag hade fan kunnat vara jag helt ärligt. När Anna Tell går på och hämtar någonting i arbetslaget. Kan han swisha Weebucks? Jag vill köpa Dark Bomber. Det lät som du var lite tvek på den där, Olle. Nej. Oden. Ja. Har du live? Vad sa du? Håller du på att göra en video? Olle, du måste göra så att din röst tillåts. Gå in i porten. Ja, men det gör den. Men varför startar inte? Jag får... Oh. Oden, varför gör du inte live på YouTube för? Du kan ha vara live. Ja, varför jag har inte skrivit in mitt telefonnummer där? Inte min telefon. Va? Hej, grabbar. Kolla. Ja! Jag kommer då. Det är då det funkar, grabbar. För du är så jävla snygg. Ja, jag såg den här. Det där är fan sjukt. Är inte det där How to Basics?
Alltså han är så jävla skit. Man kastar allt i väggen och bara... Alltså Ola, han kanske är sjuk, men du är sjukt snygg. Tack så mycket. Hörru. Tack så mycket. Vilken ska vi gå in? Hörru. Ja, han först. Ja, han först. Vilken ska vi? Kyrkan. Vem är det här som står och... Vem är det där? Det är jag. Vad fin du var. Tack. Du också. Alla gick. Va? Hallå, är det NV? Va? Eller är det... Ja, det är alla betalar. Ashäftigt ju. Olle, så ställer jag vapen. Dörren. Jag vill inte! Aj! Jag drömmer, Olle. Du sa ju så stå stilla när du dör. Wow, han sajtar i mannen. Vadå, räknas inte den där döden? Nej. Jo, faktiskt, Olle, det står att du har en kill. Ja, du sa ju. Ja, oh, det vill jag att det busar med han. Där man kan jag få gå i. Ah! Stormis! Jag taggade ett skott, hur fan kunde du dö? Jag taggade ett skott. Jävlar, låg jag gjorde. Kus, kelv! Minka, jag måste ha gjort det ganska lågt. Ah! Den där kändes, va, Bosa. Oh, vem var det jag skickade? Du skickade mig till baksängen, ska du veta. Helvete vad du lejtade mig. Oh, oh! What? Okej, okay, nu jävlar! Olle, bakom dig! Please give me one more time. One more time. Oh! Oj! Jag har träffat. Nej. Vem är jag? Hörru, jag måste dricka. Låt mig dricka en sån här. Varför? Okej, nu är den kvar och jag får bara pickaxan. Riktigt snyggt. Värsta 360 nu i huvudet. Är det orden? Ja. Piller, du får inte ta han först. Oj! Piller, du får... Eller Ole, du får inte ta han först. Det är bara han kvar. Och så måste du picka också. Var den där ganska snygg ändå? Bra, Pille. Det är bara applåder. Yes! Jag vet att det ligger så högt upp till nu, Mika. Bra, Oden! Oden, hur har du lärt dig idag? Det vet jag inte. Kan du lära mig? Ja. Tack. Jag hörde att du... Nej, det var faktiskt inte så. Tack! Jag lärt mig Oden! Ja, shit alltså! Kolla här då! Vänta, hur kan du? Oden, sätt dig i trädet, han hittar mig. Glöm inte att du får pickaxe här, William. Oj! Nej, det är bra ordet. Nej, det är bra ordet. Du är min favorit i alla fall. Okej, vi kör. I slutet med orden, då får man bara ett trickshot såhär. Orden. Och pickaxa. Ja, eller pickaxa. Man får bara göra trickshot med handgun och sniper. Annars är det inte.
Eller okay. Heter den Flint? AK. Ja, men... AK, 365. Sådana som inte kan spamma. AK. Yes, jag fick att orden! Det känns som att alla går på orden. Han bara dinkade snabbt för det. Matchens lirare skulle jag ändå säga Olle. Faktiskt, Olle, vad händer med dig? Du är bara... Skålen, Olle! Men så, det är så klart. Snälla, kan jag få dricka den här finen? Det var bra det också, Olle. Det är inte ditt. Hey, Olle! Det är bara han! Nu är inte jag stenar. Lejsvan! Olle! Aj! Kappa nu. Din lilla pissbotta! Nej, det brukar bli så. Fan. Åh, oh, jag trodde det var du som tog lyfter! Nej, jag tyckte jag hörde det. Jaha. Jag har inte en dag, han har mot sig! Jag kommer dö, jag kommer dö! Vad fan ska jag trickshotta med? Det är inte bra, ja. Jo, det är bara en träffa. Det är galet heavy skott. Din dachri, man! Ett heavy skott. Hoppa, skit. Så för mig blir det inte att du gör en 360, det blir typ höger-vänster ser ut. Nej, det är inte. Det där är inte så. Jag vet, men det är lite din dachre, man. Ja, vill du testa, eller? Oj! Fan, när lärde du dig att bygga? Oden, kan du bygga sådär mycket? Okej, den där var inte bra. Där, där. Aj, där! Akta mannen! Oh. Jag vill att du råkar titta där inne någonstans. Vad sa du? Yes! Tack. Yes! Wow! Oh! Oh, den! Vill du ha 100 med? Där var de borta. Oj. Oj, oj. Oden, ta han! Döda han, Oden! Oden! Oh! Oden, no stopp han! No stopp han, Oden! Klipp han, mannen! Oden, ta snipern! Snipern, Oden! Anta! Försök att ta han med snipern! Det lukar ju precis bra. Ta en sniper nog där. Han är jättelåg. Oden. Klippa nog den. Oh!